Kör på er! Det är höpressning! Men vi ska gå ut lite. Titta på en sak. Det blev ingen pressning igår och ingen mesregning. Vi åkte iväg upp till Stora Tolby. Vi var inbjudna tydligen på någon liten grej där uppe. Det var ju kul att vara på Tolby och få höra han som har Tolby faktiskt och prata lite. Det här gör folk. Är så tört. Så nu pressar vi höt. Jag tittar på temperaturen i skuggan hemma innan jag åkte hit. Det är ju inte mer än några minuter. 32 grader i skuggan. Så vad det är här ute, jag vet jag inte. Det är nog kanske 10 grader till. 40, 45, 50, ja 40 ish. Någonting kanske. Det drar här ute så det är gött för den delen. Ni ser att min sambo där sätter och strängar hö. Så nu får jag köra 400. Så ni ser att vi hjälps åt faktiskt. Jag har AC. Absolut. Det är gött med den där traktorn och AC:n. Hade jag inte haft AC den där då hade han varit precis oduglig. Som jag pratade om igår. Men den är nästan lite sådär så att. 400 och det här. Åh. Det är gött, men det är gött på olika sätt. Vi tar väl drar igång och börjar pressa, tror jag. Jag har fått förfrågningar igen. Vilket är kul på den här monitorn. Ska se om vi inte kan försöka göra lite kunskapsbyte på den här. Vi tar och slår på hydraultrycket på pressen först. Så, nu har vi aktiverat uttaget. Och det kan vi testa genom att vi sänker ner pickuppen och så. Nu ser vi att hydraultrycket är igång. Balställaren har jag plockat av. Sen ska vi gå ner. Här ser ni snittknivra i. Markerar där. Den ska ur för vi ska inte ha snittat hö. Trycker där. Så. Nu är jag snettbrygga och knivra ur. Sen ska vi gå hit. Här ser ni att vi har två revolution på nät, alltså vad många varv han nätar. Och det har jag kört nu grova. Och det är bara för att dieselhålla orkar hålla ihop. Men det här är hö, då går vi ner, trycker vi på den, då har vi en pip här. Så. Nej, inte den, vi ska gå dit. Trycker på den, så. Och då kan vi gå ner till 1,6 och så trycker vi på den igen. Så, nu är jag bekräftat. Och så går vi upp dit. Nej, just det, vi ska ställa om balstallaren också. Här sjösticken gjorde jag det nu. Nej. Det är va? Nej. Det är bara damm där. Där var. Så, där var dammen nu jag skulle ta mig. Då ser ni att han går på auto plast en val. Då ska vi trycka på den. Och där kan vi bestämma hur många val vi ska ha. Om man ska lägga konstant en val. När han är färdigpressad och nätad så skickar han ut den direkt på gärdet. Eller om vi ska köra dubbel. Och för enkelheten ska vi köra dubbel. Så. Och det blir alltså att han matar inte av balen. Utan det blir två bal åt gången istället. Som går av samtidigt. Så. Går tillbaka i menyn. 139, vi kan gå in på den kund, vi kan 2-2 och sen kan vi nollställa den.
Så noll ställer vi. Så kan vi köra två, kund 2 som hö. Nu är det klart. Allting så. Nu kör vi igång. Nu är det lite tjockare strängar. Så här kan jag ligga mitt i strängen. Och det blir ganska bra matat på. Så. Men när det är så här klensträngar nu kommer längre ut. Ut i. Då får den ju köra fram och tillbaka och vandra. Så man får en bal som inte ser ut som en baloga ägg. Att han toppar mitt på, utan han är relativt fyrkantig. De där är ganska fyrkantiga, de där två balarna där borta. Det går ju bra. Sen så kommer det säkert vara någon som säger att det är för dåligt med nät, det är för dåligt med nät. Det är så här i våran produktion, för våran del. Vi hanterar bal, alltså ens, eller hö och halm, hanterar vi väldigt, väldigt lite. Så när de här har stått här på gärdet och luftat ur sig ett par dagar, så kör vi hem dem när de är torra. In på rännet och sen så ger vi djuren direkt från rännet. Och då har vi ingen anledning att lägga in jädra massa nät på. För det kostar, och det är ju även, ja, kan säga lite miljösparande, att vi använder lite mindre nät. Så är det. Samma med halmen, den kör vi antingen direkt från gärde in och inomhuslagret. Alternativt är att han står på utsidan och utomhuslagrad. Och då räcker det med 1,6-1,8 varv. 1,6 brukar jag köra på. Jag vet att många som säger att det går inte. Och det måste vara mer nät och det ska vara dit och datt. Ja, jag säger så här att alla som vill ha så, ni får köra så. Jag har kommit på hur jag vill ha det för våran produktion. Och det funkar bra för våran del. Och då gör jag så. Jag har inte emot att man pressar med 3 varv på halm och, eller 3,50. Alltså inga problem. Det är upp till var och en. Men så funkar det för oss att vi hanterar våra bal väldigt lite. Och då behöver vi inte ha så jättemycket nät, för att nätet håller ihop. Det blir lite bal. Men är uppe i drygt 20 stycken. Det är lite klint, men det blir la bal. Sen varför ni funderar varför jag kör upp antingen, det är för att hon ska släppa och krångla och ska stränga resten där. Men annars blir det som så att man inte går ut i det här eländet, så rafsar man med hur fin håll och kant. Men så är det ju. Så jag ska ju... Så nu vill han rafsa stå still här. Nu sa han näta. Jag hade med mig ett antal så här rullar med 3-4 kanske bal kvar med nät på. Det har jag kört upp, och sen så var det en bal jag missade nätet på. Sen fick jag gräva ur pressen, eller inte i pressen, han gick ur pressen, men i kastaren eller i skiftaren där bak blev det en massa hö. Men det löste sig ju, så det är inga bekymmer med det faktiskt. Det är bara att se glad ut och häva öppet och ja. Men nu är det en bra nätvalle som sätter där, så nu har jag nät att köra i stund. Så det är inga bekymmer med det. Nu ska vi se här om vi kommer in. Nu är jag med pickuppen in i strängen. Så, nu kör vi pojker och fläckor. Och ni ser nu att vi ligger på nästan 14 km. Och jag pressvarv på 1035. Och 1910 på motorn, 1880. Nu ska jag förklara det här med att jag växlar. Nu ser ni att jag ligger till vänster. Och nu byter jag och lägger till höger. Och det gör att jag får inmatningen på höger sida, eller vänster sida menar jag,
Och när jag ligger till vänster så blir han på höger. Och det gör att jag får en bal som blir fyrkantig så i hörnen. Och det har ju med logistikproblem att göra, att man vill så. För den vill inte ha en bal som ser ut som ett ägg så här. För de är svåra att hålla på med. Vad händer nu? Ja, okej. Nu händer någonting väldigt kul. Ja, just. Vi kör upp. Så. Plastan är inte med i det här fallet. Trött jag blir på den här. Vi tar och drar ner varvet lite. Då är vi ut och tittar. Han fick en tuppjuck, en jäkel. Han går väl ut. Då går vi väl ut här då. Att man hade kört den här. Till the operator. Så ska vi växla program. Den ska vi ha. Och så trycker man på minus. Plus. Då skickar det ut valen. Så. Tillbaka. Och sen ska vi ha den. Så trycker vi på plussen igen. Så. Och så trycker vi play. Ja, vi ska stänga luckan upp. Så, nu är luckan stängd. Det är inte enligt datorn, men det är ju en annan dator. Ja. Så. Nu ska det bara fungera. Jag vet inte vad han fick för något tuppjuck och skulle inte och stänga av datorn. Men ja, det händer såna här kuliga grejer ibland. Sånt som är när man är press. Operatör. Rundbasspressoperatör. Gasar vi upp den igen. Och lägger vi växel. Och så kör vi. Då vi lägger på 14. Ja. Det blir lite bra det. Sen när jag har kört upp den här strängen där, så är jag där uppe. Då kommer jag åka in på nästa gärde och köra istället. Så får min sambo här, för det är inte mer än tre strängar här som är sopade sedan igår då. Så då tänkte jag att då får de ligga och torka, det är som har strängar där nu då. De här närmaste tre här är det som jag körde igår. Då tänkte jag att det är inte fuktigt, absolut inte, men jag tänkte då får det ligga där och gassa lite. Och så går jag in och pressar på den inre biten istället. Här in gör det. Ni var med och stränga lite här igår. Ja, ni var med på det stora med, men den här kör jag lite saktare. Det är inte andra syns. 10,4, 1700. Ja, det var väl lite sakta kanske. Ska jag gå upp och ner. 10 023. Jag ligger på 10 18. Vi ligger på 10 km här, 10,8 km. Trean här. Det är ju så att jag, här är det, visst, strängarna är ganska tämligen lika som de är på den andra sidan. Men det är mer material än strängarna. Så det är i kombination att det är lite roligare på backen, så kör jag lite saktare. Så att det är, ja, det följs åt. Mer material, kör saktare. Roligare backe, kör sakta. Så att det är liksom inget om att jag förstår pressen på något sätt, utan jag kör med förstånd. Sen att jag kan gasa på ut på långvaka där.
är det plats med flygplans. Plats, det är en annan historia där. Men jag får lära mig huvudet ibland. Så då vill jag en bal till här då, då. Och det är bal nummer två på det här järnet här. För att jag la ur den sista balen ifrån det jag gjorde på den sidan då. Sen var det kanske 2 meter, ja, säg 5 meter kvar i sträng, så att det är liksom ingenting som jag räknar med. Så, men det är kul att se vad med bollen här ger som hö i år, för att den här historiskt, de här 3 åren vi har här ute, eller haft gården, så hade hej lilla skepgärde här på några hektar. Jätteväldigt mycket bal. Och då är det säkert någon som säger, ja man, det finns massa plastbalerna kvar. Jajamän, det är plastbal sedan trejeskörden i fjol. Och vi hämtar dem inte. Nej, jag vet. 75% är sådana hackade utav fåglar. Så att det var lite misslyckande kan jag säga. Men en av som jag kanske kan vara lite omunter på, det är plasten på dem. Men jag har ett annat, jag har hittat syfte med dem, så att vi kommer att få användning även om det är förstörda som foder. Så har jag faktiskt hittat ett annat syfte med dem, och det kommer ni få se här fram i höst vad jag ska ha dem till. Men vi kan säga att det har med gödningsmedelseffekt eller gödningseffekt att göra. Men mer om det längre fram. Nu ska jag fortsätta att pressa här så fort. Det blev lite strul med alltihopa, så att det blev inte rätt filmat igår. Men vi tar det nu istället. Allting gick ju bra där nere. Tills den här rumbaspressen behagade att säga upp sig. Och det som jag tror har hänt är att den inre, det sitter ju en axel här som drevet sitter på. Jag tror det har gasat infastningen i rullen här inne. Ni ser kanske inte så mycket, men det sitter en infastning. Så den tror jag har gasat, och då lägger du ut spänning på kedjan som ligger på drevet, och sen har det skickat bröta alltihop. Och den här ramväggen här är just ner. Som ni ser. Den ska ju vara här typ. Lagret ser inte ut att vara skärt. Om jag ska vara ärlig. Men det är svårt att säga, för det kan ju vara så att det har skärt i själva lagret. Men jag tycker inte att det ser ut så. Och då skulle det ha skärt, och skulle det inte ha blivit den här effekten. Utan, men det har tagit infastningen i åldern. Strippa av den här skiten. Sen har de här plåtarna fått sig lite smaller. Drevet är ju skrot som ni ser här. Och det är för att kedjan har legat rasslat på den här, på köggorna där. Ja, det är sånt som händer, gött folk. Det är ju... Ja, det är fjärde rundbåtspressen jag har. Det är första kombin, men fjärde rundbåtspressen jag har. Vergel RP120, första. New Holland 548. Den fick jag lära mig att skruva rundbåtspress på. Den ska jag citera en säljare som sålde den till mig. Den skulle aldrig vara såld, den skulle ha gått till skroten. Jag nämner ingen firma. Så den fick jag lära mig att skruva press. Sen hade jag efter den en Klas 255. Den var nästan felfri. Så att den var ju riktigt god. Och sen när jag sålde den sa jag att aldrig mer skulle hålla på med rumbaspresser. Ett antal år senare, ja, vad ser ni? Rundbåtspresser.
det är inget mer än att samla ihop sig själv och ta tag i problemet. Det är sånt här händer, rullar, det knäcker rullar på mitten och det går lager och det är allt möjligt. Och ja, sånt som händer. Samma är ju om du sitter på de här 548 eller den New Holland. Case IH har väl han nu och Krona har ju den här med kedjemattan som går runt istället för rullar med medbringare då. Det är också en sån där halv rolig lösning. Den 548 vi hade, eller jag hade, den var slut i mattan så den bytte jag precis i grevens tid för den hade gått av och då hade vi haft ännu mer bekymmer om den hade fastnat i själva presskammerrälsen. För Matsen var där och hjälpte mig att byta den mattan. Han sa att han har varit med flertal otaliga gånger av att få skära lös små bitar och rycka ur den här kammaren hela tiden. Men ja, det är ingenting att hänga läpp över, ingenting att deppa över. Det börjar komma igen. Sen kör vi en annan entreprenör, rundbasentreprenör som kan komma in också och köra. Så att det löser sig. Men ni får ha ett bra så hörs vi och syns. Puss och kram på er. Tja.